Tjena, det var Mange på Sjukat här. Nu var det dags med en liten film idag igen. Vi skulle prata lite kantavkännare. Vi har valt att köra BPS 302, en av våra som gör i sortimentet. Jag ska visa hur det går till här. Den är ju en mekanisk, det är ju ihopsatt två halvor med en fjäder i mitten. Jag kommer visa hur den ser ut här nu. Och sen har vi valt en maskin i vårt sortiment här som vi använder hos av idag. Men vi visar, vi har ju en sån här skydd, det är det ju normalt sett över dem, men jag har valt att plocka den det idag. Det är ju inte tillåtet, men för vi ska kunna se vad vi filmar så lite lättare får visa er då här. Så tar vi den här. Då har vi VPS 302 som jag sa, då är det ju en, den är ju fjäderbelastad emellan här. Jag kommer starta maskinen så får vi se hur vi går till. Vi sätter ut ett centrum här i skruvstycket tänkte vi. Jag startar upp maskinen här nu. Då går vi emot kanten här till den stannar. Sådär. Då nollar jag maskinen. Då går vi tillbaka till andra sidan. Man retar upp den igen lite. Då går vi till nästa sidan. Där stannar den. Så. Då har vi fått ihop 20 mm. Då går vi till hälften här, 10. Då är vi där. Då är vi nöjda där. Sen ja. Och vi tagit ut centrumet här då. Och vi har valt att ha IR-hylsa idag. För jag tänker visa lite på andra också då som vi ska utnyttja med IR-hylsa. Men så här går det till. Den är som sagt, den är rekommenderat ett varvtal på 450-600 varv. Det är ju som jag sa att fjädern kan bli jättelång om man kör fel. Alla har gjort det. Men den finns som reservdel som tur är. När vi byter här ska vi se. Kör vi den. Så byter vi hylsa. Vi får till det också. Sådär. Så kör vi nästa. Det är en med ljud och ljus. Det är en VPS 20B. Vi har det rätt vanligt att folk bara tar den i handen och så känner de så här, den funkar inte, den är trasig. Men det är väldigt viktigt att den har ett ledande material, dels upp i spindeln och dels mot det han ska mäta på. När jag visar här så vi ser. Kör vi upp den. Där, så vi får dit den här. Den här är batteridriven. Så den var dömd. Nu tog den gänga. Sådär. Nu har alltså ljud och ljus. Ni ser här, där kommer ljudet och här är ljuset. Men så visar jag. Det här kör man inte maskinen då, alltså då har man det still. Då går man in så här. Sen vevar man emot kanten så här. Kommer det nu lite försiktigt så. Där. Och då nollar man i maskinen där i det läget. Gå tillbaka. Nästa sida. Här. Så. Så ser man, då fick vi ett värde där, då går man ju halva vägen då. De har också även tagit ut ett centrum med denna. Sen går det ju med denna också, om man bara har fastställt längden så kan man ju även ta en höjdmått på den så här. Den mäter ju även på toppen här va, så då går man emot. Så här. Då har den ju även ett värde där. Då har man ett Z-värde då till exempel, men då har man ju fastställt att den har en viss längd från början. Så det här är väldigt trevligt, men som sagt batteridriven och sen är den även, det har ju en kula här på 10 mm. Den har också en fjäder i sig ifall man kör emot, så den kollision så går den inte sönder. Men det är inte så stor risk när den står still i alla fall. Så det var den. Sen har vi även en lite finare apparat här som heter V3D här. Vi ska se här. Så jag får den också. Så, vi testar den. Sen har vi den här, V3D. Det är en fin liten, många har den här i styrda maskiner och den har även ett bältomfäste och den går att köra åt alla håll med denna och även så här. Den tar även längdmått och sidor och så, men vi sätter upp den så jag visar. Av en händelse så hade vi 20 mm hylsa på denna också, så vi hade lite tur, eller inte, men vi får se. Kör vi ner. Kan man göra samma sak här, det är ju här också, klockan. Då går vi ner. Så har vi nollan, ni ser nollan där och nollan där, så.
Samma sak där, vår nollamaskin i X-led i detta fallet. Gå tillbaka till nästa sida. Man är på mot kanten. Gev upp. Där. Där har vi nollan. Så har vi, så vet vi vad vi fick ett värde. Sen går vi och ställer oss i centrum. Här är vi i mitten på detaljen. Så där typ. Samma sak där. Som jag sa innan, som den sen vi provade innan, så är den här också att man kan ta ett längdmått. Under förutsättning att man vet längden, då att man har mätt av det innan. Men då går man ju emot. Vevar man ner, så har du noll. Svårt så kanske, men det funkar rätt bra. Så där är det. Så det är några av våra produkter som vi har. Så det var allt för idag. Ha det gött!